En av de kanske vanligaste frågorna vi får är: vad skiljer RUT 240 och RUT 950? Jag tänkte räta ut några av de frågetecknen åt dig. Om vi börjar med att titta på nätverksportarna så har RUT 240 två nätverksportar och RUT 950 har fyra nätverksportar. Tittar vi på wifi så har RUT 240 en wifi-antenn och RUT 950 har två wifi-antenner. Och här börjar det kanske komma en första ledtråd runt konnektiviteten på den här routern. Den här har alltså en wifi-antenn och den två. Och anledningen är att den här har möjlighet att erbjuda ett kraftfullare wifi än den routern har. Antalet nätverksportar, det är också lite grann en ledtråd till hur många enheter man kan serva med 240 respektive 950. Har man ett flertal antal enheter, då kommer 950 att ge en bättre throughput och högre hastighet. Inte för att 240 inte har en okej kapacitet, för det tycker jag att den har. Men 950 kan erbjuda en bättre kapacitet om det är många enheter anslutna. Både 240 och 950 har en bra anslutning utav spänningsmatningskontakten. Den har en självlåsande kontakt som gör att man kan använda den i till exempel mobila applikationer, industriella miljöer. Det kan vara lite tuffa tag runt omkring. Kontakten kommer inte att lossna. RUT 240 har en fördel vad det gäller den kontakten framför 950, och det är att den har en IO-port, det vill säga en ingång och en utgång. Vill man till exempel starta om en ansluten utrustning, då kan man använda utgången på den här och fjärrstyra ansluten utrustning. Och ingången kan också användas för att larma av till exempel ett apparatskåp eller liknande. Om någon öppnar apparatskåpet, ja, då kan man få ett larm. Om vi tittar vidare så har RUT 240 ett SIM-kort och RUT 950 har plats för två SIM-kort. I allmänhet så räcker det väldigt bra med ett SIM-kort. Men om man till exempel vill ställa in routern att göra någonting om en viss datamängd har uppnåtts, då brukar vissa använda två SIM-kort här. En sak som man förbiser när man tittar på router, vilket man är väldigt noga med när man väljer dator, det är hur snabb processor en router har. Och den här routern, den har en 400 MHz processor och den här har en 560 MHz processor. Det innebär enligt de tester vi har utfört att den här routern inte når exakt de höga hastigheter som den här routern når. Så därför skulle vi rekommendera att om du har en krävande applikation, du behöver ha över mycket data, eller om du har många anslutna enheter via Ethernet eller Wi-Fi för den delen, då är 950 ett lite vassare alternativ. Är det ett begränsat antal enheter, du kanske ska ansluta den till en PLC som utför ett fåtal operationer eller en skylt eller liknande där uppdateringar sker, men hastigheten inte är extremt kritiskt och det inte är uppkoppling utav många enheter så att routern behöver jobba hårt, då är 240 ett bra val. RUT 240 är ett väldigt bra val, framförallt med tanke på pris och det prestanda som ges redan på den här instegsmodellen. Och RUT 950, ja, det är en router som du kan ta till om du har lite mer krävande saker att överföra helt enkelt. För mer information om RUT 240 och RUT 950, titta in på vår hemsida www.induo.com. Under produkter och 4G-routrar hittar du mer information om de här. Du kan också chatta med oss på vår hemsida eller slå oss en signal på 08 659 4300. Tack och hej!